Han har spelat utan licens och då ska enligt vad som står i regelboken där bli 20-0 per match. Och André Nilsson inleder starkt, dunkar i 2 poäng. Nilsson till Eric Smith. Utmynt till Gilchrist. Som blir tvungen att ta ett avslut och han sätter den där också, Eric Gilchrist. Vilket skott han får iväg. Det är sitt förväg ett skott, men Umeå kan vända och Nässjö är fortfarande poänglös. Och det där är en fin move av Eric Smith som tar den hela vägen och stoppar i 2 poäng. Kukovic håller bollen bra, tar 3 poäng själv och han sätter den också, David Sharapovic. Och det är Daniel Eliasson som fortsätter att prestera och skjuta bra och spela bra för Nässjö. Och 24-21 har vi. Umeå hyfsat bra på att släppa den vidare, lyckas inte utnyttja det. Och det blir ett pressat skott av Gilchrist. Spelar ingen roll, han sätter den. 8:e poängen för Erik Gilchrist. Mantas Griskenas. Lite avslagen början på den andra halvleken. Griskenas in med till Sisic som släpper den till Peleg. Och Peleg stoppar i 2 poäng. Därför byter på screensen. Nu kommer inte riktigt loss. Det är ett tufft avslut av Chris Singate som stoppar i sina 4:e poäng. Kan inte sluta imponeras av Nässjö som gjort 21 poäng hittills i den här perioden. Sharapovic, han skjuter i den också, David Sharapovic. 42% på 2 poängar, men framförallt en av 7 på 3 poängare. Eric Gilchrist med 2 poäng och har 3:30 kvar att spela. 78-77, en poängs ledning för Umeå. Singate gör vad då? En liten fadeaway och stoppar i 2 poäng. Chris Singate. Andrew Griffiths. Tar den hela vägen och stoppar i 2 poäng. Andrew Griffiths. Det där är starkt gjort alltså. Nässjö har fortfarande tid på sig att spela runt bollen. Singate ska ta sig förbi Eric Smith. Tar den hela vägen och stoppar i 2 poäng. Umeå lyckas till slut ta hem den här matchen, även om det såg riktigt mörkt ut ett tag för Umeå, så lyckas man ändå ta det hela vägen och stänga igen och ta den här vinsten